Måste jag läsa en vetenskaplig artikel på engelska? Det är faktiskt ganska jobbigt. Finns det inga på svenska? Det är bara att konstatera faktum. De flesta vetenskapliga artiklar skrivs på engelska. Sverige är ett litet språkområde och forskarsamhället är internationellt. Som forskare vill du ju nå ut och få flera möjligheter att finansiera din forskning. Tidigare lästes vetenskapliga artiklar i tryckta tidskrifter, men nu är det vanligare att de publiceras elektroniskt. Måste jag läsa allt? En artikel kan ju vara väldigt lång. Svaret är både ja och nej. Många vetenskapliga texter utgår från IMRAD-modellen. Då kan du utnyttja artikelns uppbyggnad genom att läsa en sektion i taget. Det som inte syns i IMRAD-modellen är att en vetenskaplig artikel föregås av en sammanfattning, ett abstract, och avslutas med en förteckning över de källor som används. Introduktionsdelen ger en bakgrund och ska väcka intresse. Här ställs de frågor som ligger till grund för den forskning som presenteras i artikeln. Modellen smalnar av mot mitten, där artikeln blir mer specifik. Här redovisas de metoder som används och de resultat som uppnåtts. Sedan vidgas resonemanget igen genom att resultaten diskuteras och sätts in i ett större sammanhang. Hur gör jag nu då? För att snabbt få en överblick över en artikels huvudpoänger tittar du på titeln, läser igenom sammanfattningen, kollar igenom artikelns nyckelord, keywords, och skummar igenom början och slutet på introduktionen. Verkar artikeln vara relevant är nästa steg att läsa igenom artikelns olika sektioner en i taget. Börja med att läsa hela introduktionen och fråga dig själv, verkar artikeln vara relevant? Svarar du nej kan du sortera bort den. Svarar du ja fortsätter du till en annan sektion och ställer samma fråga efter att ha läst den. Fortsätt förslagsvis med diskussionsdelen där artikelns författare diskuterar vad man nått fram till. Om du efter att ha läst igenom denna sektion fortfarande tycker att artikeln är intressant är det läge att ta itu med de två mittersta sektionerna, metod och resultat. Läs gärna resultatdelen först. Där redovisas de data som samlas in under studiens genomförande. Avsluta med att granska metoddelen, där artikelns författare redogör för forskningsprocessen på ett sådant sätt att den skulle kunna genomföras av andra. Som du har sett är det inte nödvändigt att läsa sektionerna i den ordning som de uppträder i IMRAD-modellen. Och även om det är vanligt att forskare använder sig av modellens delrubriker, förekommer det att de väljer egna rubriker. Men texten i sig har samma eller liknande uppbyggnad. Men vad bra, nu vet jag hur jag ska göra.